Idag tänkte jag prata mer om de nya routrarna i V2-serien från Connell och jag tänkte visa er de nya plastkapslingarna, så häng med. Jag ska berätta mer om Connells routrar i V2-version och de finns i två utföranden som kallas för Full och Basic och det gör att det totalt finns 6 modeller utav routrar att välja mellan. Routrarna i V2-serien från Connell, de finns i plast- och metallkapsling. De har alla portar på framsidan och på baksidan så sätter man dinskenefäst och klickar fast den på en dinskena om man önskar. Fördelen är att alla portar samlas på framsidan och det är lätt att koppla i och ur och samla det på ett snyggt sätt i ett skåp. Strömmatningen, den ansluts med en skruvplinsanslutning och det gör att det är lätt att koppla bort om man behöver byta nätaggregat eller någonting annat. Fullversionen och basicversionen, de har samma kapsling. Det som skiljer dem åt är att fullversionen den har en extra expansionsport som man kan bestycka lite grann efter vilket behov man har. Fullversionen har dessutom dubbla SIM-kort så att om man behöver ha 2 operatörer, det vill säga en operatör som fallback, om man får störningar, då är det fullversionen man ska ha. Båda de här routrarna de har Linux-operativsystem i sig och det är full Linux-operativsystem vilket gör att man kan skriva egna applikationer om det är något speciellt som man vill att routern ska kunna göra. De routrarna som finns tillgängliga det är ER75i och UR5. De påminner väldigt mycket om de tidigare routrarna. UR5i i V2-serien den har en fördel gentemot tidigare UR5i, nämligen att den är mycket snabbare. Den klarar hela 21 megabit per sekund om operatören har stöd för det i sitt nät. Under hösten så kommer ett program till Connells routrar som heter RCNet och det gör att man kan övervaka alla routrar som man har ute på fältet. Det är en mjukvara som i grunden kommer att vara kostnadsfri och då för den kostnadsfria versionen kommer man kunna ha koll på ett antal routrar. Och sen finns det olika paket att köpa till om man vill ha koll på lite större system. En mycket intressant programvara som vi ber att få återkomma till senare.